Hej! Vet du vad jag har tänkt på en sak mycket? När många unga som jag träffar som bara... Ja, men vadå? Som inte riktigt fattar vad du räknar på. Så här. Ja. Om man ska bryta ner det och säga så här, på ett enkelt sätt, vad det är du egentligen gör med dina siffror. Hur skulle du säga att det, vad det är det? Alltså när vi kikar på vad det kostar med unga som ramlar av banan så att säga, så tittar vi egentligen på tre saker. Det ena är, vad kostar det att de inte jobbar? Så varje ung människa som inte jobbar gör förlust. Den andra är, kostar det att försörja dem? Och det tredje är, kostar det att göra en massa insatser därför att de mår dåligt? De måste gå till läkare, de måste gå till avvänjning eller någonting sånt. Det är de tre grejerna vi summerar ihop helt enkelt. Sen är det en himla massa variabler, det är ett par hundra stycken. Men i princip är det så vi gör, det är ganska enkelt. Väldigt arbetskrävande men enkelt. Och vad är dina huvudsiffror om du skulle dra dem? Liksom? Vad är dina stora... En väldigt enkel tumregel är varje ung människa som vi tappar, som inte kommer in i arbetslivet, kostar mellan 10 och 15 miljoner kronor totalt sett. Per unge. Per ung människa som vi tappar. Totalt under hela livet? Livskostnad. Eller man kan också säga att någonstans 500-600 000 per år kostar de. Varför tror du att inte det här uppmärksammas mer i debatten? Liksom? Ja, vid sidan av att ingen har riktigt haft siffrorna tillgängliga förut. Så en annan sak är att om man skulle ta det här på allvar så var man tvungen att göra väldigt mycket saker. Det är ju alltid besvärligt. Jag tror att när siffrorna börjar sjunka in hos beslutsfattare så börjar de också fatta en massa nya beslut. Det ser vi i massor med kommuner gör man det. Men det har tagit rätt lång tid, men nu börjar det hända väldigt mycket tycker jag. Vad kostar totala utanförskapet oss då? Om man kan ge ett exempel på en årskull. Varje år så är det ungefär 13 000 ungdomar i en årskull som inte kommer in i arbetslivet efter ett antal år efter gymnasiet. Priset för det är för varje årskull ungefär 200 miljarder. Dags att man gör något med andra ord. Dags att göra någonting. Det är väldigt dyrt att avstå. Och vem är du? Ingvar Nilsson heter jag. Nationalekonom. Tack ska du ha. Vad ska du ha med det här? Lyssna på den här mannen. Han kan sina grejer. Den här ska vi...